Till kort höger 5 minus. Till pass upp vänster 2 över krön. Lucka. Till höger 2 plus, sten inner. Snyggt, höger 2 plus, sten inner. Till vänster 4, nyp något på överlyft 40 och höger 4 minus 30. Och vänster 6 över krön 30 och vänster 4 plus över krön 50. Och höger 4 minus över krön, sten ytter 30, pass upp vänster 5, pass upp nyper 2 över litet krön, upp vänster 6 över krön 80. Höger 5 minus, pass upp till kort hårnål vänster i vägskäl trångt. Kings 80. Höger 3 minus, pass upp nyper 2 minus. Oh, jävlar! Höger, pass upp nyper 2 minus. Till vänster 4 plus, 180. Öppen höger 1, smalt 50, pass upp sen höger 2 minus. Till höger 4. Oh, oh. Aj, jävlar! Höger 4, till krön 50. Vänster 4 plus över krön. Funkar, ja. Ja, höger 6 till sen vänster 4 minus. Ja. Och höger 3 minus. Hur långt är kort? Oj, det är en bit. Höger 3 minus, sten inner. Och vänster 5, 40 och vänster 4, 80. Höger 5 till vänster 4 plus, 50 och höger 3 minus. Och vänster 4 plus över krön, 60. Och vänster 4 plus, nyp och höger 5, krön 50 och höger 5 minus, nyper till vänster 3. Pass upp, sten ytter. Till vänster 3, pass upp, sten ytter. Till kort vänster 6, pass upp, krön ner omgående, öppen vänster 1 i vägskäl trångt. 200. Sista sidan nu, höger 2, 200. Bra, det behövs. Ja. Ah, nej! Oh. Det där var... Är där du. Det var lite nära. Japp, höger 3. Satan. Höger 3, ja. Vänster 2 minus, pass upp höger 1 i vägskäl, räcke inner. Och dik ytter. Och vänster 3. Och höger 2 minus. 50, höger 2 minus. 40, vänster 5 minus. Och höger 4, 60, pass upp vänster 3 minus över krön. Pass upp vänster 3 minus över krön. Till höger 1 i vägskäl. Till vänster 5 minus, 40. Kort, höger 4 plus. Höger 5 minus, nyp något över krön, trångt, 80. Och sen vänster 2 plus över krön, sten ytter. Ner 50 och höger 4 minus. Pass upp, höger 4 över krön, sten ytter. Till vänster 3 plus, vänster 2 plus. 30, höger 2, smalt. Oh. Vänster 2 minus. Till höger 5 minus över krön. Öppen höger 1, nyper över krön. Till vänster 2. Krön ner och höger 5 minus 80. Och vänster 5, vänster 4 minus, sten ytter. Till höger 4 minus, öppnar och nyper 3 plus över krön förbi vägskäl. Och pass upp, nyper över krön. Till vänster 4 minus, vänster 4 nyper minus. Oh jävlar! Till pass upp höger 3 plus över bro 40. Vänster 3 plus, öppnar över 50 och vänster 4 plus, till höger 3 plus, nyper. Oho, till höger 3 plus, nyper den. Till vänster 4, 40. Och höger 5, minus 60. Och höger 3 plus, över litet krön. Till vänster 4 minus, 60. Och vänster 5 minus, över litet krön, 120. Och höger 5 minus nyper till vänster 3 plus, sten inner. Till vänster 3 plus här. Sten inner. 30. Vänster 6 över krön, 80. Och vänster 3 plus öppnar över krön, 180. Höger 5 minus över krön. Höger 5 minus över krön är borta. 60. Vänster 5. Till höger 6. 100. Och höger 3. Höger 3 här. Till pass upp vänster
4, öppnar över krön, öppnar över lyft och nyper 3 stenytter. Nyper 3 här. Stenytter, 60, höger 4 plus, 120. Höger 3 plus. Höger 3 plus. Till vänster 5, 100. Och vänster 4, öppnar förbi hus. Pass upp till höger 2 över krön. Pass upp till höger 2 över krön. 50. Vänster 5. Snyggt, vänster 5, 150. Krön 80. Och vänster 5, 150. Och höger 5. Till vänster 4 plus förbi mål. Till krön 80 och höger 5. Snyggt. Oj, oj, oj. Vi kom i mål i alla fall. Vi kom i mål. Fy fan vad gött ladd alltså. Ja, ibland så. En och annan sladd fick vi väl. Jo du. Och det verkade hålla i alla fall. Ja, det verkar som det. Fy fan vad skönt att vara i mål alltså. Ja. Oj, oj, oj. Jag tyckte han började låta slö som fan.